Vänta, varför har man en spade på taket så? Bara en fucking spade. Ja, då är det så att det går ut. Ja. Har du aldrig blivit insnöad i en bil, Jesper? Nej, faktiskt aldrig. Tur för dig. Tur för dig. Däremot har jag varit med om att åka ner i diket med morsan. Jävlar, då får jag skotta hål i. Jesper åker ner i diket. Jesper åker ner i diket. Och kom ihåg att det var Reimers som körde. Good one.